Ja men tjena tjena kompis och välkommen så jäkla mycket tillbaka till Minecraft-fredag. Jo du, nu är vi igång och spelar här igen. Yes, det här ska bli trevligt. Sätta micken i bra positioner. Jag tog flår nyss utan någon jäkla mysk anledning fick jag världens äckligaste smak i munnen utav det. Brukar inte vara så men... När det smakar sådär då förstörs ju syftet med flåret. Man måste dricka direkt så att, ja... Jag gillar inte så här mint, tandkräm och mintfrån, för jag blir så jävla törstig så att jag kan inte skölja bort det direkt. Vet du. Ja, just det. Jag glömde nämna. Idag så börjar vi spelet i poolklubben. Yeah! Och vi har armstöd och grejer. När byggde vi det här egentligen? Adam was here. Smiley. Steve was here. Det är kul. Och här borta. Krut. Så krutman och sen också snusk. Och så har vi en pool här och en bardisk och solen går ner. Så det är tak här över, lite glastak och sådär. Vi traskar ner hur som helst. Yeah. Vi har ju ett torn att bygga på, eller en skyskrapa att bygga på. Vi har hållit på quite a bit of time nu. Och det här är ju ett långtidsprojekt som jag sa när vi började i det 100 avsnittet av Minecraft Fredag. Och vi ska fortsätta med det här och bygga. The question is, vad behöver vi? Det första vi behöver är en jävla massa trä. Så, sen kan vi lägga ihop de här. Det är ju 16 järnvägsbitar. Det där är lite intressant. Järnvägsbitar, järnbitar. Då ska vi se här. Tjonk, tjonk. Upp. Så. There we go. Nu kan vi faktiskt expandera järnvägen lite till här. Nu har vi tillräckligt. Som ni ser så... Och det här tornet på att ta form nu, det börjar bli ganska högt. Det är 4 stycken våningar, det ska vara en lägenhetsvåning där uppe. Sen ska det förmodligen vara en poolklubb på taket. Och ner i backen ska det vara en bar i källaren också. Kanske barnen också skulle vara högt upp, jag vet inte riktigt hur man skulle göra. Men ja, jag tror man kan komma på någonting coolt hur som helst. Här ska vi sätta minecart. Tjonk. Och ska vi åka tåglinjen. Vi borde döpa den här linjen till någonting. Typ hipplinjen eller någonting. Den går ju till öknen, by the way. Se. Ja, det tar sin skylt. Det är ju knappt att läsa som står där i farten för bövlar. Ja, den var inte powered. Den var inte... Det ingen ström med den här. Rälsbiten, vad fan. Har vi någon redstone torches? Nej, det har vi inte. Där får vi fixa lite senare här kanske. Då ska vi se här. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27. 28, 29, 30, 31, 32. Den här kan vi ta bort här för att märka ut att här ska det sitta en redstone igen. Men du, nu är linjen pretty damn nära alltså. Det är inte så mycket kvar som går åt tills vi är framme hela vägen nu. Sätter vi ut lite ny stopp och den här, en power rail där, lite redstone torches och sådär. Det är grejer som vi behöver. Vi kan åka tåget tillbaka. Det går ju inte här i för sig för att det finns inga ström där. Här kan vi sätta tågvagnen och åka. Och vad jag har haft för mig på senaste? Jo, jag har börjat skriva en ny comic. Vad fan hände där? Lag. Jag började skriva en ny comic till en ny power comic. Det är en speedrun comic jag håller på att arbeta på igen. Jag gjorde ju just klart min gamla här som hette Burning School hette den. I början var den tänkt att heta Biggest Fail Ever. Sen blev det Burning School. Och det är alltså en speedrun comic när jag speedrar alla bilder. Och berättar en historia. Det är berättarröster. Och det är alltså det är berättarröster och det är karaktärsröster. Och det är... röster till olika figurer. Sen är det musik och det är ljudeffekter, ambiensljud, i alla fall rasket vet du, speedrawing och allt. Så att det är en ganska intressant comic. Jag promotade shit out den där just nu faktiskt. Här har vi power rails, så det är bra. Får jag redstone dust också, gör någon redstone torches. Yes, här finns en crafting mat här i väggen, by the way. Excellent. Och några pinnar på oss, det har vi faktiskt. Yes! Nej, men jag håller på att börja arbeta på en ny nu som inte handlar om, för jag vill säga många för, som inte handlar om att skolan
brinner direkt. Skolan är uppbyggd igen. Och James och Charles ska ut på en jävla 5-mila marsch ut i skogen. För att deras dåliga lärare kom på det. Och det ska vara en supersträng skola där. De håller på att mobba eleverna. De traskar ut där och allt som kan gå fel på vägen och där, när de kommer dit händer alltså. Det kommer bli helt hilarious. Lite så här råstår det kommer det vara. Och jag har speedrawat alla bilder utom en bild som är kvar. Bara en enda bild kvar innan jag har gjort klart i alla fall rasket på ritande delen. Sen kommer det ta en jävla tid med redigering också för att du vet, då ska alla speedrawsen få upp farten, ta 5 timmar och rendera på speedrun ungefär brukar det ta. Och så måste jag lägga in ljudeffekter och matcha tal och spela in tal för första måste jag göra. Och ja, det är jättemycket att göra. Det är så textar tar ju hur lång tid som helst. Så det kommer ju dröja. Jag har ju hållit på i något 10-tal dagar nu i alla fall hittills. Och här på ett sätt. Här skulle det vara, jag sätter och märker ut sådär. Excellent. Nej, men det kommer bli kul att se hur det här projektet blir när det blir klart. Men jag är nöjd med bilderna hur som helst. Det tar lite tid att rita de här bilderna. Nu är det ju så att i mina speedrun comic som jag har gjort 5 stycken här nu om man räknar med de här My Little Pony comicsen också som är brutala parodier som jag har gjort. För att, ja, jag är brony och det är ingen hemlighet. Men jag har gjort några comics hur som helst. De brukar bestå av 10-tal bilder ungefär. Och sen så skriver man historia runt de här bilderna. Man byter bilder när det behövs bytas liksom. Och grejen är att det går faktiskt inte åt sig jävla mycket bilder. Det är ändå ganska mycket ändå. Ungefär 10 bilder per comic. Men hur som helst. Det var svårt att koncentrera mig och spela samtidigt. Jag menar prata och koncentrera mig på spel samtidigt. Att vara någonstans. Jag kommer inte ihåg vart jag ville med det här. Hur som helst. Så. Excellent. Jag har gjort ganska många comics nu hur som helst. Och jag tänkte det. När man gör en sån här riktig comic. En sån här som är på. Man sprider ut texten på en hel massa rutor. Typ så här. På en bild så säger de bara 2 meningar. Sen så går de över till en ny bild och säger några andra meningar och grejer. Det måste ju ta någon så förbannat lång tid att göra det. För att alltså, de här bilderna som jag ritar, det tar ju över en timme per styck att rita. Så att, gud, tänk att rita en hel jävla comic. Nu satt vi på ett trä. Yes. Men nästan sluta för comment där ett tag för att jag kommer av mig så förbannat hela tiden. Här, vet du, träfarmen ser bra ut här nu. Det är så gott om trä. Yes. Bara hugga ur här. Se hur mycket vi behöver. Förmodligen en liten del i alla fall. Vi får inte sätta upp någon random vägg i lägenheten dock. Om man inte ska ha flera rum där tills. Men det är det vi gör just nu. Vi gör en lägenhet där uppe. De tidigare rummen har varit, det har varit lobby och så har det varit hotellrum. 2 stycken. Och nu så är det alltså en lägenhet lite högre upp. I Hampestads hipphus heter det. Yes. Jag hade någonting mer som jag ville prata om. Vad fan var det? Just det, Gears 2 har jag spelat mycket. Det är faktiskt svinkul med Heart of Thorns. Jag kan rekommendera Gears 2 om du är sugen på att spela något MMO-spel och inte vill spela World of Warcraft längre eller så. Då kan man prova Gears 2. Grejen är att om man hoppar ifrån World of Warcraft till Gears 2. Jag kan säga dig att det blir sån jävla kontrast va? För att Gears 2 är så brutalt annorlunda mot vad World of Warcraft är. Liksom man känner inte igen sig när man börjar spela Guild Wars 2 från att man hoppar på World of Warcraft. Och så här är det. Allting tar lite tid att vänja sig vid. Men man vänjer sig nästan alltid vid nya saker. Så att spelar man ett tag så kommer man upptäcka att det är ganska så bra faktiskt. Det är bara det att det är annorlunda mot hur man är van. Liksom när jag hoppar från World of Warcraft till Rift. Rift är ju en jäkla World of Warcraft-kopia i princip. Så då känner man sig ganska hemma direkt. Men den går ju inte så bra för Rift numera heller. Det är kanske crappigt för dem här talat. Då ska vi se, här ska min lägenhet. Okej. First things first. Man behöver ett crafting table i sin lägenhet. Tjonk. Yeah, fuck yeah. Var ska vi ha den någonstans? I hörnet här. Yes. Och sen så behöver vi ha en ugn. För man måste kunna tillaga käk här inne förstås. Det är en jäkla lägenhet. Grillfest, prestation utförd. Ja, tack.
Då har man sin ugn där. Om man vill crafta ett kylskåp, hur gör man det på bästa sätt? Jag vet inte riktigt. Man typ sätter... Jag vet inte riktigt hur man ska göra det här. Om vi gör ett kylskåp. Går det på något sätt ens? Om vi gör ett träkylskåp. Vi testar att ta lite sten här bara och gör så här. Så, om jag tar en dörr nu, hur kommer den hamna? Den kommer ju förstås hamna fel. Det går ju inte. Åh, jävla, jag får en yxa. Vi får ta och crafta en yxa när vi får slut på sten på någon vänsters. Då ska vi se här. Tjonk, tjonk. Och så tar vi vårt trä här. Ah, trä ska vi inte ha, by the way. Vad sten vi skulle ha. Yes. Tjonk, tjonk, tjonk. Nej, men fruktansvärt kul med Heart of Thorns och samla perks och grejer. Men däremot tror jag kanske att man kan eventuellt göra såna här luckor. Hur gör man dem nu igen? Det här är lite knepigt. Så är det. Fick man två stycken fallluckor här. Trapdoors. Antar det heter på engelska. Ska vi se här. Det gick ju inte heller, by the way. Typiskt. Ja, då blir det lite så. Jag tyckte jag såg någon som hade lyckats designa ett kylskåp på något mysk och vänsters. Det får typ stå kylskåp på när eller någonting. Jag kan inte ordna det riktigt. Jag kan inte tänka ut om det faktiskt finns något sätt, men vi får sätta en skylt där det står legit kylskåp helt enkelt. Yes! Här. Super legit sten kylskåp. Ja, det blir jättebra. Skåp. 300 000 heter modellen. Ja, det där. Super legit, vet du. Okej. Vad mer kan man behöva där inne? Vad finns det mer för möbler egentligen? En grej som skulle egentligen ha en bokhylla här inne. En annan grej som man behöver ha, just det, man kan ju tillverka en tv genom att jag kan ta lite så här, en trä-tv här ska vi se. Om jag kan klura ut det här. Så, typ. Fast den behöver vara en ruta höger förstås. Det är bara att den kommer täcka upp rutan lite grann här, men det kanske inte gör så mycket. For a noise. Så gör vi. Och här i mitten så sätter vi helt enkelt en vanlig glasskiva. Glas är någonting vi har brist på just nu. Det är bristvara. Men där ska det bli en tv hur som helst. Sen en grej som vi kan göra. Har vi stolar på oss? Vi har inga stolar på oss just nu. Det ligger säkert 1000 stycken i banken dock. Det brukar ju bli så. Man behöver ha en rejäl soffa. En tv-soffa här hur som helst. Vet, i Hampestad finns det elektronik. Vi har elektricitet där. Vi ska bara sätta upp en stor jävla elledning. Vi märker nog på mig i och för sig att spindeltråd. Det skulle se coolt ut. Nu har vi inte vi. Man kanske kunde göra det på något annat sätt. Typ en staket. Det kanske inte skulle se så jättelegit ut. Men strunt samma. Liksom. Man tar det man kan och gör någonting utav det. Helt enkelt. Så kan vi göra. Då har man sig en soffa där. Men man har ett tv-bord. Nej, men man behöver ha ett matbord däremot. Staketpelare, har vi det? Nope. Då går vi till crafting tablet. Då ska vi se, då ska vi crafta staket. Gör man så och så har jag för mig. Jag blev förvirrad i det där avsnittet när jag kom på att de hade ändrat receptet helt plötsligt. Det var lite svårt. Då ska vi se, då behöver man ha ett matbord här. Där ska vi ha en pelare och där ska vi ha en pelare. Sen ska vi ha slabs. Yes, det blir ett stort bord här alltså. Slabs gjorde man sådär, ja. 6 stycken blir utmärkt. Man skulle behöva ha lite större inventory i Minecraft känner jag. För det blir fullt ganska fort eftersom att det finns så jävla mycket items numera. Sådär kanske. Jag känner nästan att det blir lite väl högt när bonen står sådär. Men det blir inte så bra om man bara sätter en massa pressure plates. För att det ser ju lite buggigt ut. Det är om man har ett smalt bord i och för sig. Men ja... Det är så här alla brukar göra bord i för sig, men jag känner att vi sätter nästan lite pressure plates här, va? Kan göra 2 stycken bord eller någonting. Pressure plate, hur gjorde man det nu? Så där gjorde man det. 2 stycken här. Då ska vi se här. Så där gör vi. Så där gör vi. Tinnitus är någonting som jag dragit på mig. Eller tinnitus, eller hur nu uttals jag säger tinnitus, hur som helst funkar, vilket som. Tinnitus, om du inte vet vad det är för någonting, det är en hörselsjukdom som innebär att
sätta en till staketpelare här och sätta en... Nej, det kan ju vara två som borde i för sig. Tinnitus är en öronsjukdom som gör så att man hör ljud som inte existerar. Till exempel ett konstant pip eller konstant brus. Olika personer har olika former av tinnitus, om de har tinnitus alltså. Och man får tinnitus genom att utsätta sig för höga ljud för länge och sådär. Framförallt högfrekventa ljud, sådana här pipiga, ljusa ljud. Sådana kan skada öronen. För att det, jag har hört någonting om att det sliter typ av sådana här små hårstrån som sitter inuti örat som ska ta upp ljudet. Jag vet inte riktigt hur det funkar ens en gång. Jag är inte någon expert på hur örat fungerar liksom, men när man tar sig en bord kan man ju sitta fyra stycken här och äta. Bara typ som i en restaurang. Det är rätt coolt här inne då. Krukor kan man göra också. Det ska man ha lera till va? Men en grej som vi behöver är glas. Vi får ju dessutom någon glas igen det här stället. Så vi får massor med glas. Vad var jag? Jo, man drar ju på sig tinnitus från att utsätta sig för höga eller för starka ljud och sådär. Och då får man ju ett konstant pip eller ett konstant brus eller något annat ljud. Det kan låta typ som havets vågor och allt möjligt. Och man kan få olika höga tinnitus också. Hur som helst, jag har tinnitus och har förmodligen antingen dragit på mig det. Förmodligen från att jag har mina hörlurar suttit och blasat lite för hög musik och så. Jag har inte tyckt att jag blasar så högt, men det kanske jag har för att jag har ju dragit på mig det. Jag har ju det här pipet i örat hela tiden. Det finns några glas här inne. Det finns faktiskt en stycken rutor, herregud. Holy fuck. Nu finns det två stycken saker som jag vill crafta här. I 13 minuter kanske vi hinner. Det är en bokhylla först och främst. Undrar hur det går för korna där inne. Har någon sly, såg, grunka heter det inte, men vi ser. Kan crafta en. Behöver inte ha mer pinnar just nu. Så här va. Så har vi faktiskt slut på sten eller? Holy fuck. Det är lika bra vi går in och ordnar lite mer sten då. Det borde finnas lite här inne tycker man. Inte där kanske. Då går vi ner till lagret här nere. Och här finns det väldigt lite sten. Men en stack där nästan. Perfekt. Så vi har ju vårt fina hus här. Vi byggde mässet här ganska tidigt. Det är ju också som är ganska högt bord, men det funkar. Står lite stolar, så har vi till rum här som är biblioteksrummet, antar jag kanske skulle fylla upp lite fler bokhyllor. Kanske bygga ut det här huset ännu, men man behöver inte ha så här kolossala hus direkt, utan det blir ju lagom stort och mysigt liksom. Men ja, så har vi någon slysåg ligger här inne. Kanske vi har, man vet ju aldrig. Man ska kolla så att kontakterna sitter i ordentligt fortfarande, det gör de ju. Då ska vi crafta en lie. Hacka eller vad tusan de kallar det. Gör man så? Yes, det gör man. Dags att odla. Prestation är utförd. Nu är det mörkt, tror du. Okej. Det är tur jag inte kör på någon sån här seriöser. Hur fan blir bannad om jag skriver runt där? Men det är ju en tradition det där att vi skriver någonting fuffens varje gång vi sover. Jag vet inte hur det har börjat det där riktigt. Det var spontant. Jag vet inte om jag gjorde så de första gången när jag sov direkt. Men det har bara blivit så. Vi ska slå det här landet. Vi behöver ha vete till att mata kor och får och grejer. Om de förökar sig. För jag märker att det har ju försvunnit djur för bövlar. Och de har ju skrivit på forum att de har märkt själva att liksom, ja, mina djur har också försvunnit nedröst. En gång så var massor med höns borta till exempel. Och sen så upptäckte jag hur jävla lite kor vi hade. Det kan ju hända att jag varit klantig och glömt att föröka dem när jag slaktade en massa. Men det känns som att det vore ganska mycket till om jag bara gick in och bara köttade ner allting och inte ger någon mat innan. Det känns som att det vore lite skumt om det blev så. Gud vad fram vi fick. Jag och polare på en server, vi hade ju världens extremaste jävla betodling. Svinstort vete. Så odlade vi pumpor också. Jag hade ingen aning om varför de inte växer. Liksom, jävla sakta det går för pumpor att växa. Men så insåg jag ju lite senare under inspelningen av den här serien. Att, eller ja, jag läste på lite efter inspelningen av serien. Minecraft Freda att pumpor tydligen
växer ut bredvid skälkan, och jag hade ju knappt lämnat någon plats åt någon pumpa på den servern, så lite roligt. Yeah. Minecraft är ett spel som är lite svårt att spela med andra personer, tycker jag, multiplayer, för att största problemet är väl att dels så om man har en kompis som hostar servern, om den kompisen tröttnar, vilket de brukar göra förr eller senare, då ser man ju inte röken av världen sen igen. Och sen så vill man ju ofta bygga olika, och man har ibland svårt att samsas över resurser. Vem ska ha den här fina diamond armor till exempel? Den säger, jo, hittar du här först? Du försvarar oss mot den här creepen, men jo. Jag vet inte, det blir ju så ibland. Så att jag tycker det är skönt att spela Minecraft på egen hand faktiskt. Jävlar, vilken bra server jag fått till, hör du. Hur som helst, nu har vi ju vete. Yes. Nästa grej vi behöver ha är lite sån här... vad heter det? Sockerrör heter det. Yes. Vi drar hit och ordnar lite. Så ska vi se. Ja, just det. Vi får kanske inte göra sådär. Nej. Vi kan ju bara hugga av dem på mitten. Så att de fortsätter växa för bavlar. Så det här kan man göra papper. Så vi samlar upp en aning här. Känns som att vi har ganska många nu. Vi har faktiskt 64. Nej, vi har lite mer än 64. På att säga 64 exakt där. Men det var det ju inte. Nope. Jag ska spela Guild Wars 2 efter det här. Alltså för bövlar. Det är svinkul. När man levlar numera efter max level. Finns ett nytt levelsystem som heter Mastery Levels. När man levlar det så får man olika perks. Som gör olika roliga saker. Som man har nytta av ute i världen och sådär. Perks, om du inte vet vad det betyder riktigt, så är det ju det. Jag menar, det finns ju ingen så här riktigt bra svensk översättning, men fördelar brukar man kunna säga. Små fördelar som man får. Saker som blir bättre. Om du tänker dig talents i World of Warcraft till exempel, det är till exempel en form av perks som gör saker bättre och sådär. Så, då ska vi se här. Och jävlar, vi har knökfullt inventory. Dumpa lite grejer här. Det där kan vi stacka. Den där järnvägen kan jag slänga ut. Ägget kan jag slänga ut. Guldet kan jag också slänga ut. Det känns väldigt knökfullt här nu alltså. Jag drar ner till kistan och nere nu. Fan, det känns som att tiden kommer ta slut för tidigt idag. Alltså, för att I have a blast right now. This is so much fun. Då ska vi se här. Vi slänger in de sockerrören, de fröna. Mattan kan vi spara på oss. Den stolen kan vi slänga in. Den facklan kan vi slänga in. Då har vi lite trä och lite diverse. De kan vi slänga in. Den där kan vi slänga in. De kan vi slänga in. Ja, det blir bra. Då ska vi se här. Jag vet inte hur mycket tid är kvar nu. Hoppas det är lite kvar i alla fall. Det är 7 minuter. Excellent. Då ska vi se här. Jag vill hålla avsnitten i samma längd. Liksom. Då ska vi se här. Skulle vi krafta bokhylla? Där man kan börja med papper. Måste jag tänka här vad man gjorde bok. Okej, jag tror jag har koll på det. Då kan vi göra så här så det går lite fortare. Krafta massor med papper här. Då har vi ett gäng. Slänger ut dem där. Nästa grej behöver det läder. Så vi drar till kofabriken. Ska det finnas någon ordentlig... Ja, det gör det i och för sig. Den var bara lite dålig den här stigen. Jag ska lägga lite fler stigar här snart. Kommer du jävla lite det? Jag förökade just de här. Jag såg att det var lite så förökade de. Det är ännu färre nu för bavlaren när jag förökade dem nyss. Fan. Och nu blir det svårt att ta läder. Men ja. Jag menar att om alla kor skulle försvinna någon gång, då tar vi helt enkelt och ja. Då tar vi helt enkelt och fixa några nya. Alltså jag funderar på det. Är det så att de behöver gräs? Jag tänker. Jag kunde inte läsa någonting om det. Om de behöver det. Och någon snubbe som påstår att de aldrig dispånar. Men det gör de ju uppenbarligen. Så, vad händer om jag lägger lite dirt här. Och släpper in lite gräs? Men när kan korna traska rätt ut. Om jag gör ett hål på. Nej, det kan de nog inte. De är 2 block höga. Gräset måste ju kunna sprida sig. Flytta på er. Så. Då ska vi samla upp det här igen. Då ska de få en liten yta här med gräs, så får vi se vad som händer. De äter ju av det här, det vet jag. Men frågan är om det hjälper eller inte.
om de despawnar i alla fall eller inte. Mycket sens faktiskt att djur skulle despawna med tiden så att inte typ servern blir överbelastad när man spånar massor med djur och alltid glömmer bort dem. Jag vet inte, jag gjorde ju för fan en dubbelöppning. Shit. Ja, det där blir bra så länge i alla fall. Gräset kommer att sprida sig in här. Ser det kanske lite buggigt ut, men jag vill verkligen inte att den här kon ska ramla ut där i alla fall. Nu kommer gräset sprida sig in i alla fall. Då ska vi se här. Alltså jag behöver många kor nu, men jag behöver också ha läder. Så att vi hoppas att det droppar lite. Lite epic loot. Där går vi. Fick en läder. Och där. Han till. Fuck, han droppar bara kött. Kött behöver vi ju inte direkt. Går inte ens att äta för skojs skull i Peaceful. Där fick vi ta sin läderbita till. Så det är ju inte många kor här nu alltså. Men jag vet inte om de kan äta igen. Nej, det kan de inte. Jag gav alla dessutom. Och, men de kan inte komma ut i alla fall. Ja, kalvarna kan ju komma ut för bölar. Fuck, sätt en staketblock här. Jag vet inte, kan gräset växa förbi staketblocket nu verkligen? I don't know. Vi får se om det kan det. Eller också så är det där en jäkla stoppbock nu för gräset. Spel tänkte att gräset är i vägen där. Jag glömde stänga grinden här, by the way. Gräset är i vägen, eller staketblocket är i vägen för gräset. Så det kan komma in någonting sånt. En höna, vi fick ett ägg dessutom. Nu ska vi crafta böcker, hör du. Boing! Boing! Och då har vi så fint att ha ett crafting table precis här i väggen. Böcker, då ska vi se här. Så behöver man ha papper i en fyrkant typ eller någonting sånt här typ. Chonk, där har vi böcker. Excellent, då kan vi crafta så många vi kan faktiskt. Man kan ju crafta kläder utav läder dock så man kan färga allting upp. Det vore lite kul att göra. Vi har ju våran lila hatt typ. Hur var man visar sig själva F5 eller jep. Då har vi böcker i alla fall. Och det innebär att vi kan crafta en bokhylla. Det går ju åt sin fanken med material för jag har bokhylla. Det är kul. Men lite böcker ska man kunna läsa där hotellrummet hur som helst. Lägenheten hur som helst. Där har vi en bokhylla. Kan jag slänga in de här böckerna här i. Det är ingen plats vad jag kunde se. Så då drar vi ner hit. Och här finns det massor med plats fortfarande. Gullet kan jag slänga ur. Redstone dusk kan slänga ur, ägget kan slänga ur. Behöver inte kanske inte ha så många facklor heller. Vete kan vi slänga ur. Ja, förresten, fåren behöver ju också föröka sig för bölar. Vi behöver ju ha deras ull. Ingrid, har jag någon rak för tillfället eller? Vet ej. Om det finns någon rak. Ser faktiskt inte ut att göra det. Fuck, vad det här rummet blir fullt med staketstolpar alltså. Jag kan inte se någon rak hur som helst, så att det... Nej. Rak är någonting vi skulle bara crafta, men vi har väl inte så mycket iron nu hur som helst. Men för att raka får den, tänker jag. Men en grej som jag vill gå ut och leta efter nu, det är lite lera, nämligen. För att crafta en kruka, eller två, och lägga blommor i. Här har vi fåren hur som helst. De verkar ju vara här allihopa, i alla fall. Nu stänger där. Jävla kossa här inne också. Ja, han får också käk. Alla får käk. Det är ju parningsparty här nu alltså. Ja, man gör får en könsmognare eller någonting. Jag vet inte vad det heter. Direkt. Heter det direkt? Nej, det gör inte. Någonting. De är hur som helst. De får spela när de får veta i alla fall. Nu har vi ganska många får här kan man säga. Det var två kor här inne. Förökar de sig. Det var tre kor här inne förresten. Ja, de här äter ju ta gräset hur som helst. Det ser man ju lång väg. Så jag hoppas korna också kan göra det. Men grejen är att om den där staketbenen skulle blockera och ta bort den när kalvarna har vuxit upp helt enkelt. Jag tror nästan att den är en blockör. Den där. Jag får få det. Inte många alls det. Då ska vi se. Yes, då var det alltså lera vi skulle leta efter. Vi kommer få bygga vidare på det här hotellrummet, lägenhetsrummet i nästa avsnitt också. För att vi har ju lite diverse grejer att samla upp för att göra det snyggt där. Och lera är en av de grejerna. Frågan är om vi skulle ta tåget till öknen för att komma en bit bort och slippa gräva upp våra stränder. Vi kan springa hit bort bara. Vi hade ju kunnat ta tåget hit i och för sig.
tänkte inte på det, men lite motion är alltid fint. Men skiten vill jag lappa igen också. Ja, det, jag menar om jag gjort det redan. Ja, här har jag definitivt inte lappat igen. Det är liksom en specialstrand kan man säga. Verkligen specialstrand deluxe. Och ska se lera. Där var det slut, hörru. Fuck. Ja, vi hade inte riktigt leta på lera idag. Men vi ska se, finns det lera här i närheten, hörru du? Ens en gång. Jag ser sand. En hel drös med sand. Lera är däremot någonting som vi inte ser. Kanske är det svårare än jag trodde att hitta det här. Vi får väl kolla lite senare hur som helst om vi kan hitta lera för att göra lite tuffa... Ah, här! Här är ju... Nej, det är sand, vadå? Jag tror nästan att det är sand. Ja, det är sand. Typiskt. Fuck. Nej, vi får nog försöka med lite senare. Men hur som helst, kompis, jag vill tacka dig så jättemycket för att du kollade på Minecraft-fredag. Och prenumerera gärna för framtida avsnitt, så ses vi i princip varje vecka. Och så gör jag massa andra roliga filmer också som kommer upp på min kanal hela tiden. Och du får det så jäkla bra. Och lämna gärna en tummen upp också för att stötta serien, för det är ju uppskattat, ska du veta. Det är det verkligen. Ha det asbra, kompis. Hej då.